Jag heter Mats Erik Nilsson. Jag har skrivit flera stycken böcker om mat och matfusk och tillsatser i mat. Den första, Den hemliga kocken, och så några stycken till. Idag är jag chefredaktör för matmagasinet Hunger. Ja, det jag har berättat handlar om nya tendenser bland konsumenter. Som man först kan se i USA, som mycket annan utveckling. Där yngre konsumenter, de som kallas millennials, de som idag mellan 15 och 35 och som är faktiskt 80 miljoner människor och är snart den viktigaste konsumentgruppen, börjar ställa helt mycket större krav på maten. Man accepterar inte den här typen av industrimat på samma vis som vi har gjort tidigare och vill ha mer autentisk mat och vill veta varifrån maten kommer. Och det här har ju då stora livsmedelsföretag i USA redan tvingats försöka förhålla sig till och få problem, därför att kritiken i USA är rätt mycket mot det de kallar för big food, de stora jättarna, och folk vill inte ha sin mat från dem längre på det viset. Och de tvingas tänka om, och det är inte så lätt om man är ett stort företag, men sen blir det också lättare för mindre matproducenter. Och det här är ju inte bara en amerikansk utveckling. Man kan redan se att det börjar komma hit, och mycket av utveckling som har med matkonsumtion kommer från USA via England och hit. Så att man får nog räkna med att den här lilla ekovågen vi ser nu, det är bara en start, utan det kommer bli en mindre revolution när det gäller vårt sätt att köpa och handla och äta mat. Ja, väldigt mycket. Det är ju att jag gillar samtalsformen och att det inte bara är någon som står och mässar sådär, utan jag gav kanske någon slags ingång här, men sen så blev det ju ett väldigt bra samtal kring det. Och sen var det ju hon som kom från Södertälje kommun, blev väldigt imponerad av vad de gör med sina offentliga måltider. Men här sitter ju folk från fina, välkända restauranger, och det är ju en sak, och de gör ett fantastiskt arbete, men när man ska göra mat åt liksom 1000 personer, 1000 elever och sen då inom hela kommunen, då är det någonting helt annat. Och tyckte jag mycket av det tänkandet som hon berättade om, hur de försöker ställa om vad de köper in och hur de köper in och vad de serverar och hur de lagar maten, verkar ju vara åt helt rätt håll.